Har du fått min BH? Nej. Var ska du, älskling? Jag ska till gymmet. Vi sa ju. Yo, what up? Idag är en ny dag. Och alltså, vi är så sjukt stressade. Alltså, det är så mycket vi ska göra. Ja, det är så här fall. Det är bombningsdag nu. Det är grejer här, det är grejer där. Det är grejer här. Det är McDonalds, det är grejer här. Det är flyttlådor där, det är flyttlådor där. Det är hantlar där. Tangentbord som ska kastas. Evelina är här. Kan du trolla? Witch, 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 witch. Skor. En spegel. Hallå! Tavlor. Åh, så stört Tony. Så ja, det ser ut som att någon har sprängt den här lägenheten. Men det gör ingenting, för det är så här det ser ut när man flyttar. Vi får se hur mycket vi får undan idag. Och vi gick precis, eller inte precis, för några dagar sedan över 2600 prenumeranter. Det är ju helt galet. Tack som fan till alla er nya och er som faktiskt har varit kvar sedan början. Good times. Flashback! Ah, det brinner! Det brinner som fan! Helvete! Som ni såg så har vi ju faktiskt stått ut med jättemycket grejer i den här lägenheten. Den här videon kommer typ vara mer här hemma och fix faktiskt. Så ni vet om det. Så det kommer vara mycket pack, mycket snack och ingen verkstad. Så vi kör väl bara igång. Vi behöver sopsäckar! För fan, nu kan vi vara så dumma och glömma det viktigaste, det man slänger skit i. Sådär, nu har vi sopsäckar! Hur kan vi vara så dåliga att vi glömmer bort det viktigaste som ingår i en flytt? Nej du. Nu ska den här komma till användning, förhoppningsvis. Fan vad fail. Dö! Dö! Ät bly och sjunk. Så det som står på schemat nu är att ta ner lite hyllor. Den där tror jag vi kommer ha kvar kanske. Om jag får bestämma så åker den ner. Om hon får bestämma så åker den upp. Så med det sagt så tycker jag vi bara kör igång och börja skruva lite. Nom, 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 nom. Och när jag är ändå inne på den här underbara kanalen kan du lika bara trycka på prenumerera-knappen. Och sen klockan som brukar vara här. Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight, hit 'em, and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never saying never. I get what I want, so they call me go-getter. Yeah, I know he does it good, but you know. Ooh. Du förstör inte den också, det gör du inte. Ta-da! Nice! Vad tomt det blev nu. Ja, det blev det. Kan vi lägga den där? Vad gör du nu? De här förbannade kalvarna ska ner. Varför då? Gillar du inte dem? Jo, men de ska ner ändå. Okej. Okay. Vad mycket damm! Åh jävlar, what the fuck? Ja, jag vet. Jag säger ju det. De där är ju något fel på dem jävlarna. De ska ju suga in luften och inte ut. Det ska inte vara sådär. Evelina was here, står det nog. Ja. Det har du helt rätt i. Jag har ungefär 150 filmer där vi är i den här lägenheten. Men nu behöver jag ett annat bits. Okej, vi fixar! Nu åter vi går till Byggare Bob! Det tappar en skruv! Nej, alla fyra sitter kvar. Men ja! Du är så dum. Åh, jag är faktiskt på att ramla på riktigt! Duktigt! Tack. Oj, lite instabil. Ja,
Som en sån låda i Crash Bandicoot. Har du på dig min BH? Nej. Okej, men vad är det här? Det är min BH. Vad är det? Show me your titties! Vi skämtar bara! Det här är inte min BH. Jo, nu... Jag råkar kapa ditt face. Ja, nu är det min BH i alla fall. Evelina håller kameran. Det regnar i Hamsa nu. Nu ska jag packa ner mina kläder. Så nu kör vi. No, I do my own thing. That's why every single hook got him singing like me. And I ain't in any rush, cause I'm finally getting paid. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah. Bombnedslaget fortsätter. Nu håller hon på med sina studentgrejer där. Ja. Den är bara läskig. Nej. Nej. Det där är varför barn blir sjuka i huvudet, helt ärligt. Alltså kolla, ögat. Nu börjar det liknas hem igen här. Jag är sjukt trött för jag gick upp tidigt och jobbade idag. Lite lådor fortfarande, så lite här och... Nu har vi gjort så här. De här tre lådorna är helt klara, så de ska flyttas. Sen den där ska skänkas bort, det är bara gamla kläder. Och sen ska vi äta. Ja. För att vi är riktigt hungriga människor. Vi har typ inte ätit något idag. Nej, vi har bara jobbat och packat. Man blir inte tjock utan att äta onyttigt. Det är bara en jävla bluff. Så ni får ha det så bra så länge, så ses vi senare. Det får vara det här ljuset just nu. Som ni ser så har vi bytt kläder. Myskläder. Myskläder. Maten är fixad. McDonalds såklart. Vad annars? Och så... Ja, vi är ganska feta faktiskt. Jag ska också äta nu. Vägen till kärlek går genom magen, eller vad man brukar säga. Ja, det är precis vad man säger. Så jag tänkte att vi avslutar videon här, så får ni följa med på resan. Ja, vi fortsätter helt enkelt. Mm. Mm. Så... Peace out! Hejdå!